Ett. Två. Kör. Invändigt 1 Quattro Tull, utifrån 5 Procolate. Vi har haft galopp för nummer 4 Rackham. Markförluster också för nummer 10 Nero Maximus och nummer 7 Rock My Dreams. 5 Procolate för 1 Quattro Tull, 8 Tornado Dream. Sedan har vi 3 Eldorado Meras, utvändigt är 6 Exodio VC. Sedan 9 Buzzer Beater, 2 Eclipse Am, 11 Nonstop Cheri och 12 Ackerman. Liten lucka till 10 Nero Maximus och 7 Rock My Dream. Större lucka till favoriten 4 Rackham. 500 meter är en 18,4. Två varv från mål får vi ny ledare i nummer 6 Exodio VC. 6 Exodio VC före nummer 5 Procolate 1 Quattro Tull. Fjärde ståta Tornado Dream. Längre ner i andra spår nummer 9 Buzzer Beater har invändigt 3 Eldorado Meras. Invändigt sedan nummer 8 Tornado, nummer 12 Ackerman, i andra spår 2 Eclipse Am. Sedan följer 10 Nero Maximus, 11 Nonstop Cheri, 7 Rock My Dreams, 4 Rackham. Samtidigt som 6 Exodio VC kommer upp till 1000 meter efter en 18. Drygt 1500 meter till mål. Nummer 6 Exodio VC leder före 5 Procolate och 1 Quattro Tull. Första häst i andra spår 9 Buzzer Beater. Invändigt i fjärde par sedan 8 Tornado Dream har utvändigt 2 Eclipse Am. Sedan är det 3 Eldorado Meras, 11 Nonstop Cheri. Sedan 12 Ackerman som har 7 Rock My Dreams utvändigt. Och så också 10 Nero Maximus och 4 Rackham. Men det är 6 Exodio VC som leder före 5 Procolate. Första häst i andra spår nummer 9 Buzzer Beater. Vi börjar sista varvet. 6 Exodio VC leder. Längden före 5 Procolate, 9 Buzzer Beater. Sedan 1 Quattro Tull, 2 Eclipse Am. Fjärde par invändigt för 8 Tornado Dream, i andra spår 11 Nonstop Cheri. Sedan är det 3 Eldorado Mera som har 7 Rock My Dreams på utsidan. Sedan 12 Ackerman och 10 Nero Maximus och så avslutar 4 Rackham. 6 Exodio VC. Längden före 5 Procolate och 9 Buzzer Beater. Upp till passering 2000 meter efter en 16,7. Nummer 6, Exodio VC, före 5 Procolate 9 Buzzer Beater. Då angriper nummer 2 Eclipse Am. Med där bakom nummer 11 Nonstop Cheri i spåren också 7 Rock My Dreams. Men det är 6, Exodio VC som drar undan där framme någon längd före 5 Procolate. Via tredje spår kommer 2 Eclipse Am, fjärde häst i 1 Quattro Tull. Först in på upploppet, nummer 6, Exodio VC, före nummer 2 Eclipse Am. 6, Exodio VC, före 2 Eclipse Am och 5 Procolate. Här kommer mitt i banan också nummer 1 Quattro Tull som hittat luckan. 6, Exodio VC, före nummer 1 Quattro Tull. Nummer 6, Exodio VC. Diskvalificerad häst nummer 11, Nonstop.